Som nu så har vi valt att inreda garderoben efter en accessoar för att det är det klädesplagg som vi anser kan påverka ditt utseende mest. Emilia Lindmark och är 27 år. Erik Johansson och kommer också från Umeå, Norrland. Vi jobbar egentligen i plast. Det är kanske det material vi har. Men tanken är väl kanske att framöver så ska vi börja utveckla ännu mer och göra kanske lite återvunnet material och jobba lite kanske ännu mer i trä som vi kommer där uppifrån. Våran färgskala har blivit väldigt inspirerad av svenska modeskapare men även från utlandet. Och så även de här olika orterna också. Alltså vi inspireras ju av Tärnaby som får vara kanske lite ljusare och lite spräcklig, så det ska vara liksom lite snö och lite, det är som det som är tanken också. Vi designar glasögonbågar.